Steffo Törnqvist avslöjar sin sjukdom, kan inte dölja det längre. Steffo Törnqvist avslöjar att han lider svårt av en sjukdom. Steffo Törnqvist har hunnit bli 67 år gammal, men det märks inte när man tittar på Nyhetsmorgon. Han dyker upp säsong efter säsong, till synes med samma energi, samma uppsluppna humor och sköna stil. Men faktum är att Steffo bär på en sjukdom. En illasinnad sådan, som ställer till med bekymmer för många av landets äldre. Steffo Törnqvist avslöjar sjukdomen, lider svårt. Steffo skriver själv om detta på Instagram, till en bild på hunden Minno, som nyligen gästade Nyhetsmorgon för ett inslag om äldre hundars hälsa. Minno har artros, precis som Steffo själv. Minno och jag bondade direkt. Det är ju inte bara seniora hundar som kan ha artros, det gäller ju seniora programledare också. I smärtan fann vi varann, skriver Steffo. Artros är en ledsjukdom som kan komma med svåra smärtor och stelhet. Ungefär var fjärde person över 45 beräknas lida av den. Steffo Törnqvist om smärtorna, som en kniv rakt i högerknäet. Steffo har tidigare berättat att han fått genomgå flera ingrepp för att få till en hanterbar tillvaro, mitt i smärtan. Ja, det är artros, båda meniskarna är trasiga, slitit av korsband och ledband. Jag har opererats 5 gånger total. Nästa steg är att byta knät. Varje gång de har varit inne och petat, så triggar det artrosen, så nästa gång får de göra något stort, har Steffo berättat i en intervju med Expressen. Jag har så ont att jag inte kan stå på knä eller gå ner i djupa knäböj. Och jag älskar ju att vara i skogen och jaga. Jag går ju som en gubbe nu. Ser jag en film på mig själv, då tror jag inte att det är jag. I vissa lägen är det som en kniv rakt in i högerknät. Trots smärtan kämpar Steffo på i Nyhetsmorgon. Det ska han ha en eloge för.